Ljudet du hör är en polarvind. Och nu så har vi släppt ut en del olja och kol. Och då har det här lagret blivit tjockare. Till exempel så finns det en ström här som transporterar varmt vatten upp till oss här i Norden. Och den kommer stängas av och då kommer det bli jättekallt. Jättekallt! Här längre söderut, istället för att bli kallare som det brukar bli när det kommer strömmar, så blir det bara varmare. Jättemycket varmare! Så här nere så blir det jättevarmt och här uppe jättekallt. Du, skär ordentligt. Slita jag skidbacka, jag får krupp. Ja, men för helvete, slita för tryck mig. Vi vet att jag får krupp om jag skidbackar osten. Skär ordentligt. Ja, jag ska skära den ordentligt. Det gör jag mitt bästa. När man ser min syster tänker man dum i huvudet. Bloggerska. Inga politiska åsikter alls. Man tänker att hon har fått en självmordsbombare i huvudet som har sprängt sig inifrån. Ut, liksom. Nu går vi ut. Nej, jag och Nalle pratar i telefon. Ja, det är en telefondag idag. Och så har jag en hemlighet också. Men den tänker jag inte berätta, för det är en hemlighet.